diktamen vecka 49. Att hamna i skuldfällan. Lyssna, läs, skriv. När du tränar diktamen så måste du lyssna och skriva. Här är imperativ. Jag säger till dig, lyssna och skriv texten många gånger. Många gånger. Då är det lättare att lära sig. Att hamna i skuldfällan. Det är inte svårt att hamna i en skuldfälla om man köper onödiga saker när man inte har råd. Då blir det problem. Christian slösade bort en stor del av sin lön på impulsköp och nöjen. När han blev arbetslös hade han bara A-kassan att leva på och då hade han inte råd med sina dyra vanor. Han började spela på hästar och kasinon och började ta snabblån. Pengarna räckte inte så han köpte saker på avbetalning. Det blev för höga räntor. En dag fick han ett brev från Kronofogdemyndigheten. Han riskerade att få en betalningsanmärkning. Christian kände att han behövde hjälp. Han fick rådgivning och hjälp att göra en budget. Han sålde sin bil och betalade sina skulder. Han lärde sig en läxa och idag är han noga med sin ekonomi. Nu läser jag sakta och du skriver. Att hamna i skuldfällan. Det är inte svårt att hamna i en skuldfälla om man köper onödiga saker när man inte har råd. Då blir det problem. Christian slösade bort en stor del av sin lön på impulsköp och nöjen. När han blev arbetslös hade han bara A-kassan att leva på och då hade han inte råd med sina dyra vanor. Han började spela på hästar och kasinon och började ta snabblån. Pengarna räckte inte, så han köpte saker på avbetalning. Det blev för höga räntor. En dag fick han ett brev från Kronofogdemyndigheten. Han riskerade att få en betalningsanmärkning. Christian kände att han behövde hjälp. Han fick rådgivning och hjälp att göra en budget. Han sålde sin bil och betalade sina skulder. Han lärde sig en läxa och idag är han noga med sin ekonomi.